Nu är det dags för nästa lucka i Rackarungarnas julkalender. Och idag tänkte jag att ni skulle få följa med mig när jag gör lite hundgodis av älg. Det handlar om slaktrens. Så det här är bra tips för alla er som håller på med älgjakt eller har möjlighet att tillvarata slaktrester från älgjakten. Häng med! Jag börjar med att skära upp lunga och lever, både i lite mindre bitar och i lite större bitar man kan använda som hundtugg. Jag har även lite strupe som jag torkar. Så här ser levern ut när den är torkad. Härifrån går det mycket lättare att göra små bitar. Levern hade jag skurit upp i mindre bitar redan tidigare, men då kan det se ut så här om man lägger dem för tätt ihop. Då får man helt enkelt bryta sönder dem och in i ugnen en liten stund till. Här med strupen har jag även lite köttrester som jag tänker att jag ska fylla de här strupbitarna med. Strupen tar ungefär 12 timmar att torka i ugnen. Det jag då gör för att fylla de här struparna det är att jag blandar köttet tillsammans med färskfoder och uppblött torrfoder. Då får man en bättre konsistens och det går lättare att fylla struparna utan, utan att de går sönder och utan att innehållet ramlar ut helt enkelt. Så jag börjar med att blanda ingredienserna och sedan stoppar jag ner det i strup, den torkade strupen. Man kan göra som man vill om man sedan vill ge det här direkt till sin hund. Idag så väljer jag att stoppa in de här i frysen för att kunna plocka fram vid behov. Om man väljer att fylla struparna med lite mindre mat då kan man använda det kanske till exempel som ja, fredagsmys eller mellanmål. Jag väljer att stoppa de här struparna ganska fulla för att faktiskt kunna använda det som Mat, att jag helt enkelt byter ut en ordinarie måltid med att de får gnaga på en fylld strupe eller två. Beroende på hur stor man har gjort den och hur stor hund man har. Så, så ser det ut inne i frysen med den. Och det här blev då resultatet. Två stycken ben av lunga. Fem stycken fyllda strupar som hundarna ska få som mat. Sen har jag även 200 gram torkad lever och 100 gram torkad lunga. Härligt!